Och i Sydkorea pågår just nu de sista förberedelserna för att påbörja lyftet av den färja som sjönk utanför landets kust för nästan 3 år sedan. En katastrof som tog över 300 människoliv, bland dem många barn. Anhöriga till de döda har länge krävt att färjan bärgas för att man ska kunna göra en ordentlig utredning om varför den sjönk. Enligt Reuters kommer man att testa lyftanordningen under dagen och eventuellt även genomföra själva bärgningen idag.